Igen kan jag säga ett varmt välkommen till 10 minuter med Guds ord och inspiration av dig, Helion. Och jag tackar dig, Helion, för att jag verkligen får be om och vara ledad av dig också denna stunden. Tack för att du svikter oss aldrig. Och vi ber ydmykt och vill dra ner din härlighet och nåde över våra liv. Så Jesus, jag tillber dig och priser dig för du i din barmhärtighet vill ha dessa minuterna vara salvet av den helige ånd. Amen, amen. Jag läste akkurat ett vers i Bibeln här nu. Och jag vill läsa det för dig också. Och det står slik att låt oss utan att vackla hålla fast vid bekännelsen av vårt hopp. För han som gav oss löfte är trofast. Och vad är vår bekännelse? Jo, vår bekännelse är att vi har tagit emot Jesus som Herre och tror på han. Jesus vill att vi må hålla fast vid detta. Att vi inte viker i att bekänna hans namn. Och det är så allvarligt att Jesus har till och med omtalt det sånt till disciplinerna sina. Att den som inte vill bekänna mig kan heller inte far acceptera i himlen. Eller han bekänna inför far att vi är hans barn. För i bekännelsen ligger frälsen och befrielsen och räddningen. Halleluja! Men Gud ger styrka och kraft. Och hur mer vi gör det, hur starkare blir det. Och detta har med ting jag har varit inne på tidigare. Detta med att arbeta på sin frälse. Så man kommer in i en levande, stark tillit till Gud. Så det helt naturligt blir att, ja, så är det lika mycket som jag har stått upp och vet att jag är våken idag. Lika mycket vet jag att jag må bekänna Jesus, hvor jag än färdes. Vi må aldrig vara feige. Men vi har kraften på vår sida. Jesus har fyllt våra hjärtan med sitt närvaro när vi ber han om det. Det ska både bli lätt för oss och att det ska bli gott för oss. Och nämna hans namn. Detta är ett andligt arbete vi må hela tiden ha i vårt hjärta. Och hålla fast vid bekännelsen. Och det tror jag nog också blir tuffare tak framöver. Det blir prövelsens tider hvor det blir kostbart att bekänna Jesu namn. Men vi vet historien och sett ifrån begynnelsen. Hvordan de som i forskningen måtte bekänna Jesu namn, måtte till och med gå in i döden för det. Men halleluja, Herren är den samma idag. Och vi vet det, som vi också har varit inne på tidigare i programmet, att flera stan allerede i världen idag dör flera för Jesu namns skyld, för att de vill hålla fast med bekännelsen. Jag syns det är gott också här i denna sammanhangen är att kunna nämna, som vi var inne på ett tidigare program akkurat här, att vi vet inte om morgondagen. Vet inte. Men som Jesus säger, och som jag sa då också, som vår dagar skall vår styrka vara. Jag ber i ydmyghet själv till Gud om att få lov att vara ett fast och sant vittne för han. För jag vet att den som bekänner för andra eller talar för andra måste själv leva det ut. Och det är mycket allvarligare för en som underviser och vill predika för en annan. Den håller fast vid ordet. Men likväl, vi är alla kallt att leva i ett sant lys och i en sann bekännelse. Jag gläder mig över att jag kan få lov att sitta här och säga dessa orden till dig. För jag vet att i detta finns det en enorm kraft som Gud vill ösa över dig och mig. För att vi väljer att vara lydiga. Väljer att vara sanna och vara uppriktiga. Du har tänkt många gånger och jag har tänkt många gånger. Hvordan skal jeg klare det?
Och så säger Guds ord: vi skall egentligen inte klara det vi i vår egen kraft. Vi skall inte det. Därför så säger han till disciplinerna sina Jesus, och så för han förlåt dem: bekymra er inte för vad dere skall si. För min helige ånd vill komma över er i samma ögonblick, och dere skall få ord och tale när dere kommer då alltså upp i ett pressat hörne. Om vi så måste göra det, så skall Gud lägga ord i vår mun. Detta är en ting vi måste tänka över. Att skall vi ha möjlighet att klara det, så måste vi också ha ett starkt fällskap med Jesus. Det är därför det är en träning varje dag att gå med Jesus. Vi ska ju växa i vårt gudsliv. Detta klarte vi kan tänka på kanske akkurat de första dagarna vi hörte om det. Så går vi med Jesus från dag till dag. Och Gud ser ju på oss när vi kommer till han att vi är som ett litet barn. Vi blir andliga barn som blir födda i världen, för vi blir född på ny, står det. Tänk på det, att det blir vi blir född på ny. Alltså inte kroppen vår, den du ser på och kan ta på, men vår ånd blir född på ny. Och den har också sitt krav till att vara ett spädbarn som tränger mjölk och föde. Det är detta Bibeln talar om. Paulus skriver om det. Jag må tala till er som spädbarn. Men efter ett vart som vi har fått in detta med morsmjölken och detta med den andliga mjölken ifrån Bibeln, så må vi bli vuxna, så må vi bli modna män också. Modna kvinnor till att stå för det vi tror på. Detta gör det också väldigt spännande att vara en kristen. Det blir inte som kopier från dag till dag, men det är något vi ska växa in i och modnas ved. Och ved att vi gör det, så ger Jesus oss hela tiden stadig nya uppgifter och uppgifter. Jag kunde inte sitta sån när jag var nyfrälst och tala med dig på denna måten. Jag har måttet gått en skola. Jag satte någon år också och gick i bibelskolan och fick undervisning in där. Nu var det ju detta som ni vet jag håller på med. Det är ju att vara själesorger också. Och det ligger på hjärtat mitt att hjälpa andra som det har gått i stycke för, eller som känner att de är i obalans så de tränger hjälp. Jag kunde inte börja med det med en gång. Gud måtte hjälpa mig och modna till. Vi har aldrig gjort bort oss. Jag har gjort bort mig, och säkert också någon gånger du känner du har gjort det. Men vad står det för nå? Han vill inte slippa oss när han ser han har lagt ett kall på oss. Och Jesus säger att alla som han lägger ett kall på vill han hjälpa till att nå fram. Men klart, det ligger en stor bit på dig och mig också. Och det var nettopp detta som jag begynte med här, att läsa detta bibelverset, att vi måste hålla fast med vår bekännelse. Jesus, jag vill lyfta upp seerne och de som har varit med under detta programmet, att de får nåde till att känna att du ger dig kraft att ta nya tak, till att komma in i detta och leva i en sann och full och hel bekännelse. Jesus, du har gett oss en fri vilje, men du har också gett oss den nåden vid att vi ger vårt viljeliv tillbaka till dig, så kommer du till med den helige ånds hjälp, så vi klarar det. Och jag ber, far, att ingen ska känna sig nedslått och läsa efter det de har hört, men ge dem mot nå till att bara resa sig och gå vidare och vara dina efterföljare. Tack Jesus
För det sker icke med här eller med makt, men det sker med den helige ånd. Och du har gitt oss den helige ånd för att klara och hålla ut löpet och för att fullföra tillsammans med dig. Tack för att jag också ydmyk kan be för mig själv att du i nåde hjälper mig att hålla ut i sannheten och vara ett sant vittne. För det gäller lika mycket mig som jag säger till de andra, att det begynt är icke fullänt. Jesus, det gäller alltid att vara ydmyk. Tack Jesus för att du välsignar scenen. Låt dig känna att din hand är utrakt ifrån himlen ner till demmes hand för att leda dig, för att hjälpa dig att nå fram i Jesu namn. Tack för ditt ord är sannhet. Amen.